Ja, det blev en rätt så sen kväll här för många av handlarna, för den här inte helt obekanta världskände boxaren Mike Tyson kom in och blev intervjuad i CNBC här. Och det lockade många av handlarna att stanna kvar naturligtvis. Annars kommer de säkert idag att fokusera rätt mycket på den tilltänkte nya Federal Reserve-chefen som ska intervjuas av politikerna och förklara hur hon tänker, göra med den USA-konstiga tillväxten i världen och framförallt tillväxten i USA naturligtvis. Och sen finansstimulanspaketen och återköpsprogrammen och allt det där som jag har hört så mycket om nu. Egentligen vill ingen höra om det här innan julfesterna börjar naturligtvis. Men ju snabbare vi vet det, ju snabbare kan man försöka att prisa in det. Det är det som styr naturligtvis. Och sen så kommer det enskilda nyheter från detaljhandeln och från arbetsmarknaden också som man säkert kan försöka att använda på något sätt. Men nu handlar det mest om, igen, när tänker Federal Reserve dra tillbaka? Oj.